Jag vill säga, vad ska podden heta? Happy Ladies. Det luktar Kiss, men ölen är billig. Ja, och då är det rockbandet Kiss, ja, vi pratar om. Det är stort K. Förlorade alltså 50 000 biljetter. Ja. Grinaturmässig klockan är ju en jävla power move. Jag undrar ju direkt så här, när är incestdagen? Och hur ska vi stoppa han? Ja. Det är också att de tog hans bajs. Hej och välkomna till Happy Ladies, en podcast där vi testar olika pubbar, sunkar, restauranger sa du förra avsnittet. Jag fattar inte vart det kom ifrån. Nej, men jag var lite rädd, ja, för att personalen på Kelly's satt och tittade lite mot oss. Ja, det gjorde de ju då. Men, så då gav det stinka. Ja, den gav oss det mellanösternögat. Ja, okej. Okay. Titta lite snett. Vad håller de där på med? Nu är det helt annat ställe. Du tyckte att han slutade när du sa, det här är en restaurang. Han bara, ja, bra killar. Ja, då återgick de till sitt. Ja, halalslag. Ja, precis, vad de nu håller på med. Ja. Idag har vi en gäst med oss. Alltså det här är egentligen Borikal har jag tänkt på. Det är så här 2:15, man är lite sugen. Vem ringer man? Ja. August. Välkommen tillbaka August. Tack så mycket, tack. Det känns ändå fint. Jag är fan, jag är mer än gärna ett Borikal. Ja, men jag tyckte att någon man kan lita på. Ja, ja, men vad fan, man vet vad man får. Det är, jag gillar. Ja. Men August är ju typ den enda komikern i Stockholm som inte är i skärgården eller någonting. Nej. Det kan man ju lita på då. Vad håller du på med? Ja, men den åkte ner lite mikrofon tyckte jag. Ja. Det är ju inte, vi för oss inte med high tech. Nej. Nej, men jag gillar att August är med på noterna så att säga. Mm. Det är aldrig tråkigt med han, men aldrig roligt heller. Så jag Åh, vad gött det är. Dekadensen ja, på hög nivå. Ja, men det, då vet vi att hur nära vi har kommit när man kan slänga förolämpningar på varandra. Ja. Älskar August. Välkommen min vän. Tack så jättemycket grabbar. Det är fint att vara tillbaka som vanligt. Idag befinner vi oss på Söderbar. Jajamän. Förra gången var vi på Söders hjärta. Yes. Nu är det bara bar. Ja. Vi har ju degraderat. Ja. Alltså det här gillar jag mycket mer. Ja, det är en ja, men jag skulle säga att det är en jävla perfekt typ så här sunkaks-vibe. Ja. Det är inte för sunkigt att man typ inte vill nudda någonting i lokalen, men toan luktade riktigt mycket piss och var av stål. Ja. Det är ståltoa. Det är fängelsetoa. Ja. Ja. Det var vin i, så fängelsen. Ja. Men såhär, det är båsrader, det gillar man. Ja. Det är knappt stora, det är fyra stora hela lokalen. Bara bananflugor, men inte för många. Nej. Nej, men det är Jack Vegas. Jag har aldrig varit här förut. Nej, jag tror jag snubblade in här en gång. Jag har faktiskt varit här ganska mycket förut innan, ja men typ där precis i början av pandemin och lite innan det. Och då var vi mycket, det finns en till del här bakom som är en lite så här källardel. Och vi är ju återigen på BNS-bältet, men den här gången typ uppe vid spännet då, eller om man skulle säga. Den delen man skulle slå sina barn med om man nu skulle ha bältet. Nej, det är väl den som ger för mycket spår, så att man slår ju med bältet, spännet har man i handen, har jag hört. Okej. Jag hade en bra uppväxt. Ja. Kan vi prata om något annat eller? Men jag var faktiskt här på en Tinder-date en gång, dagen innan min mormors begravning. Vad är det för tjusiga damer du träffar? Jag tänkte också, vad hette han? Tänkte jag skoja och säga. Ja. Det är Grindr. Jag minns inte exakt vad hon hette faktiskt. Men hon lyssnade inte. Hon var riktigt Shaquifa. Nej, alltså hon var bara mer så här lite väldigt, hur fan ska man säga, inte aggressiv, men väldigt så här bestämd. Nej, men typ lite som att hon så här typ dared en att göra grejer. Förstår du vad jag menar? Typ. Alltså så här typ, vadå, är du pussy eller? Sanning eller konka? Nej, men inte riktigt. Hon typ satt och visade fittan för mig här när vi satt och drack bärs och typ hennes polare var här. Jag bara, all right. Ja, det förklarar ju bananflugorna. Förstår ni vad jag menar? Sharon stonade mig liksom. Ja, men det blev åka av. Flashade brösten och grejer. Så det blev åka av. Ja. Var stört påtänd också, så jag var vaken hela natten, bara hade kommit dygnad till min mormors begravning typ
10 på morgonen dagen efter och bara är så jävla emotionellt trasig att jag inte ens kunde klämma fram en tår ens och bara sitter där och bara fy fan. Jag hade gråtit nog den natten, det hör jag. Du hade ingen vätska kvar i kroppen. Hon körde ett jävla intressant move dock, typ precis när vi hade legat klart så hon bara, alltså jag har ju typ en kille och typ så här, vi har öppet förhållande men jag har sagt att vi ska alltid somna tillsammans typ, så jag drar nu. Jag bara, alltså du får bara dra också, du behöver liksom inte hitta på hela den här storyn, alltså, jag bryr mig inte, du får mer än gärna dra, du måste typ dra. Men det var liksom, ja, jag vet inte, hade man kört den som snubbe hade det inte mottagits på samma sätt. Nej, det flyger inte riktigt likadant. Det är ganska osoft. Vi har ett öppet förhållande, men säg inte till min tjej, tack. Mm, så här, vi har öppet förhållande, jag har Tinder. Det är inte som att råka stöta på någon så här, utan så här, jag aktivt bara måste knulla allt. Ja, men så här, som kille, det kändes så jävla weird. Alltså. Jag har öppet förhållande, inte hon då, men jag har. Det. Ja, jag är ensam i ett öppet förhållande. Ja. Gud, som singel var mitt förhållande stängt. Det ska gudarna veta. Men bra isbrytare känner jag nu så här idag. Ja. Ja, August kommer hit och berättar hur patetiskt liv han har och vi vinner inte. Jag älskar det här, ja. Patetiskt. Det är skitbra liv, alltså, jag är avundsjuk så. Det här var ju upptrappningen på pandemin, vad skulle jag göra? Ja, det kan lika gärna ta körsjukdomar också. Gotta catch them all, som det heter. Nej, men fan vad gött. Så det är ett gött ställe det här. I alla fall då, apropå stället så har jag ju kollat upp lite recensioner här. Givetvis. Jag tyckte att August recension var bäst här. Jo, ja. men det var ju bara en för-tease. Ja, jag visst. Ja, jag visar framskärten så bananflugorna kommer. Hade de en banan i förresten? Till callback till förra avsnittet. Thomas har varit här. Inom parentes, Tekton. Tekton. Ja. Alltså... som är T-E-C-H eller... T-E-C-H Tom. Han är data-hacker. Mm. Han är nerd. Han är anonymous. Han är så här, sitter som på 80-talet. Du kommer in på nötens sida. Eller så är han bara en pedofil på nätet. Ja. Nu vill du hjälpa mig Fortnite. Jag kan fixa en massa hej tjejer. Tokens eller coins. Vad säger som om Minecraft över mig? En stjärna. Helt oprofessionellt och rasistiskt. Vi kom in vid beställningen i baren. Den första ägaren, gubbe med möjligen Balkan ursprung, frågar min vän, tog du med dig din vän från Afrika? Finns inget mer att tillägga där än att vi lämnade direkt. Obs! Flera av recensionerna pekar på samma beteende av ägaren. Han tenderar att svara tillbaka på recensionerna med fake-händelser för att rättvisa hans beteende. Jag menar, är det inte rasistiskt av honom att bara anta att snubben var från Balkan? Ja, men, eller Afrika. Ja, eller, men han klagade på rasism och så utsatte han den här stackars mannen från Balkan. Från, han såg ut som att han var från Balkan. Han kanske var från Litauen eller vad vet. Han kanske bara var efterbliven. Ja. Jag har träffat många svenskar med unibrow. Mongo. Anders har varit här också, en stjärna. Stället som ger själ för uttrycket bjuda med armbågen. Det är ett uttryck jag aldrig hört någonsin. Låter dock jävligt bra då. Eller hur? Är det typ så här, du vet, man bjuder men man vill inte. Man är såhär, här, ta det. Det är vad det låter skräp, som. Nej, liksom. Så är det bara någon som är jävligt skillad. För om jag blir bjuden och någon gör det armbågen så bara, snyggt. Jag kan inte balansera. Bara titta på era fåniga och omogna svar till andra som kritiserat. Riktig sylta, utan då mycket som en tillstymmelse till att vara service-minded. Otrevlig, oförskämd personal. Relativt dyrt för simpla flasköl är inte värd pengarna för blaskig och dyr öl, snålt tilltagen mat och en krögarfamilj som behandlar sina kunder som något katten släpat in. Men jag tycker inte det var inte så dyrt det här. Ja, 59 spänn. Relativt, alltså
för ja, jag, men veckans öl var det här, det är Småland. Ja. Jag tog en stor stark, den kostar 49. Ja, men den är 0,4 då. Det här är en halv liter Småland för 59. Så det är ganska samma. Plus att den kommer inte skitiga rör. Det är det. Det är smörrör oftast på de här källan. Men det är den där Jack Vegas-elen läggs på i priset. Jag kollade ju upp det, vad snittpriset för en öl i Sverige är nu. Mm. Det är, vad fan var det? Var det 72 eller 79? Det var någonstans där. För Karlstad hade ju så krogmaffia kallade sig för. Mm. Det var så att först hade vi Visit och man kunde köp 3, få 4. Så här, det var jättebra grej för 100 spänn. Där hängde alla, men då blev de ju stängde de till slut för att alla hade samma pris, alla krogar, för de hade bara snittat så det var snordyrt att bli full i kasa. Men det är väl så de här småställena, där alla kan sälja för 80 spänn, för ingen säljer för billigare. Ja, de måste gå dit, eller så är det typ så här, de måste ta bilen någonstans, annars det går ju inte. Karlsson hade ju Sveriges krogtätaste stad ett tag, men alla har kostat samma, överallt. Bara för det var som en slags överenskommelse för att... Jag tycker i alla fall att 59 kronor för en öl är okej. Det är ju 3 plus men, liksom. Men för att vara en sunkpub så är det kanske i dyraste laget. Det är överkant där i alla fall. Precis. Men Söderborg svarar. Ja. Alltså jag skulle säga att det, man får inte 5 plus en sunkkrog om man inte är aktiv i kommentarerna. Ja. Nej, men det är så här, det är kul också att det blir den här återkommande snövitt svar och sånt. Det är när August är med. Söderbar svarar Anders här i alla fall. Vad trevligt av dig, Anders, att du tar dig tid och skriver. Kom förbi på riktigt någon gång. God jul och gott nytt år till dig. Hoppas det var det snäll i år så jultomten kommer med en present till dig. Är det ett hot? Ett skott i nacken. Hoppas det var snäll. Lars har varit här också, en stjärna. Oh, han har... Det ska bli långt. Ja, det var långt. Men det här är ju långt. Liksom... Vad ska man säga? Det är en... Han skriver liksom ut dialog här. Nej, han har gjort det. Ja. Wow! Fan, gud. Okay, nu kör vi. Jag och tjejen beställde 2 öl och chilinötter. När vi ätit en tredjedel var vi överens om att dessa var hårda, gamla och torra, samt smakfria. En var som en sten, en var mörkbrun och så vidare. Jag har cancer nu. Jag byter nötterna, sa jag när jag gick för att köpa 2 öl till. Men kvinnan i baren trodde inte mig när jag beskrev vår mindre kulinariska upplevelse. Du tror mig inte, frågar jag. Du har ätit hälften. Jag häller ut dem åt dig. Tack, vad snällt, sa jag. Vi fick således varken pengar tillbaka eller erbjöds annat som tilltugg. Mycket dålig policy och förolämpade mot kunden. Vi drack upp och gick hem. Ingen stor sak, men irriterande. Och gör att vi inte kommer gå dit igen. Men ska vi dricka öl så skippa chilinötterna är ett hett tips. Eller gå någon annanstans. Ett ännu bättre tips. Alltså, Söderbar svarar. Men, kommentera snabbt. Jag gillar att de åt 2/3 av dem. Det tog så lång tid innan de här. Nej, de är fan hårda. Du, vänta nu. Är gamla hårda och smakar inget? Det är 4 kvar. Ge mig en till. Men frågan är hur mycket nötter får man när man köper en skål med nötter då? Kanske 50 nötter. Är det 50 chilinötter i en skål? Det tror jag inte. Men, det är en liten cig-skål. Gå och köp chilinötter. Vi räknar så här 60 kan vi räkna, för det är lättare att räkna ut. Och det är 40 nötter de har ätit, det är 20 kvar. Och då bara, de här första 40 sög. En var mörkbrun, men den åt vi också upp. Ja. Det var en tand i, men den åt jag. Fy fan. Ja. Söderborg svarar. Nötterna kom från en nyöppnad påse. Gamla, lika med. Nej! Ja, ni åt mer än hälften. Tycker ni något är dåligt, lämna tillbaka det på en gång. Inte! Äta upp nästan allt och säga till. Du kommer inte få gehör för dina påståenden någonstans. Ett hett tips till er. Skippa nötterna nästa gång ni kommer ut. Ett ännu bättre tips. Stanna hemma! Ja. Ja. Jag tror inte längre att han är från Balkan, för en snubbe från Balkan hade aldrig sagt ni kommer aldrig få gehör. Bara stanna hemma.
det man gillar. Jag är på hans sida. Hjältesvar. Leo Tollet har varit här. Leo Toilet. Ja, precis. Tollet heter han. Leo Tollet. Otrevliga ägare, hotfulla vakter. Om ni vill ha den privata delen hittar han på att man förstör saker som man sen ska betala för. Fan vad gött den var. Ja, det har jag också gjort. Känns sådär när man tagit dit en stor grupp betalande kunder. Han har sågat lite i varje stol så han har försvagat allt. Han termiter i trät. Ja, men det är så här försäkringsbedrägeri. Försäkringsbedrägeri som det blir en snodd. Vad hade du den då? Ja, min 80-tums TV var det i. Alltså så här, bara hitta på grejer. Limmat upp tapeterna med så här limstift. Dessutom luktar det väldigt mycket cigarettrök från köket. Välj ett annat hak i närheten om ni vill ha problemfri kväll. Inte värt gidret. Alltså, men jag förstår ju inte riktigt folk som köper mat här liksom. Alltså, och tänker så här, fan. Man förväntar sig väl typ att det, ja, vet, det luktar cigg om pommes fritesen. Vi har haft en diskussion om att det luktar mycket från köket. Vi har haft en diskussion många gånger så på ställen sen när folk bara gnäller på maten och bara så här, vänta, du går till dit för maten man går till den här ställen. Vi har haft det som ständigt återkommande. Nej, det är ju bara svensk lag. Det är som folk som letar efter kärleken på Tinder lite. Liksom, varför, vad du håller du på med? Exakt, du använder August. Det håller fel. Du på med? Jo, men det är väl som att stå på Finlandsfärjan som man gjorde förr då och fråga vad klockan är med en ljummen spendrups. Det är inte stress att hitta kärlek på. Söderbar svarar i alla fall Leo Tollet här då. Lilla trollet. Sluta hitta på saker. Fan, jag älskar att svara. Var det enda svaret? Ja. Lilla trollet. Alltså han kallade Leo Tollet för lilla trollet. Okej, jag måste bara säga snabbt här. De kör ju bildspel här på tv framför mig. Ja. Och jag ska hålla koll på det. För det såg ut som det var någon som hade friat här. Nej. Jo, jag måste kolla om det här kommer upp igen. För det är som när jag var på Die Hard 4 på premiären. Och det var en kille som friade till sin tjej. Det är romantiskt jag har hört. Jag såg Die Hard, den är alltid okej, okay, för att citera jävla namma. Ja. Ja, men när jag var på öppningsdagen på Die Hard 4 på Sergel. Ja, men oj. Det. Så var det en kille som hade lånat lite tid innan filmen. Jaså? Och så skulle han köra lite quiz typ. Va? Men hela grejen var det att han skulle fria till sin tjej och hon svarade inte ja. Nej. Men allting var rätt ändå, så här, Die Hard är ju fett och fria till Die Hard. Man, då hade lika gärna kunnat gå hem efter det där, för det är så här, filmen kommer inte vara bättre. Jo, men alltså, jag åkte samma tub som dem sen, de såg inte glada ut. Men det är också så här, för de stannar kvar hela filmen, för det är Die Hard. Ja. Så här, du vet, ett frieri, nej, det är ändå Die Hard. Så här, man vinner ju på kvällen då, så att det hon sa nej, men jag fick se Bruce Willis. Så här, det, ja. Ja, det. Fan vad bra film det är egentligen, ja, Die Hard 4. Alla Die Hard är bra. Ja, alla förutom tvåan. Ja, tvåan är okej, alltså, det är ju ingen jättekatastrof. Nej, femman är fan sämst. Femman är sämst, men det är hans son och grejer, det kan ju åt helvete. Fan. Men den räknar inte ens som nej, men det är som Rocky 5. Ja, jag har inte sett. Nej, väl, det är han, riktiga boxaren som är hans protégé. Efter fyran där så tränar han en street fighter som heter Timmy Gunn eller Tommy Gunn. Grejen är att det är en riktig boxare, men han knullade ju så mycket så han fick ju HIV. Så han fick ju ljuga för att gå proffsmatcher, för att man får inte ha HIV och boxas. Så här, han har gått proffsmatcher i Las Vegas med HIV. Spel skiten ur killarna. The odds just got higher. Så jag spottade i hans hår där, gjorde jag. Var det för att han var slå på ögonbrynet. Nej, han var väldigt promiskuös, knarkade och låg med allt och alla. Mm. Och lite som... Men inte killar. Det åkte med, jag hörde i ett poddavsnitt av andra. Ingen lika bra podd som det här då, men... Han knullade skiten nu ICI. Jag var i... Kunde du sagt Mary Johnson? Jo, han också. Ja, de tågade. Jag var i Göteborg förra helgen då. Så besökte jag och min polare ett legendariskt sunkak på Hisingen där som heter Whoopsie Daisy. Ja, bra ställe. Det är ett riktigt bra ställe. Det är Häckens, typ så nära Häckens hemmaarena. Så vi satt där och kollade på matchen, satt bredvid två riktigt gamla gubbar. Var du såhär Häcken full? Ah, nej, men
nästan. Apropå AIDS. Men då satt vi och snackade med de här gubbarna och de var ju två sjömän såklart. Mm. Så vi... Det började med, jag frågade den ena, jag bara, vad var det bästa stället ni reste runt till under alla år? Och han bara, Sydafrika, Pippa Negresser. Får man säga det? Han var över 80, jag känner att strecket måste gå där någonstans. Ah, för det är ändå helt okej för honom att säga så. Ja, men någonstans får du dispens. Det är tycker så, jag. Det är... Jag tycker man säger nobless nu för tiden. Vad fan? Den bruna kakan. Hans noblesser. Vi gjorde en ballerina. Ja, kanske. Så jag ska knyta ihop den här AIDS-påsen lite bara. Ja. Hans polare som satt mitt emot, han hade fått syfilis och nästan strykit med och hamnat på något jävla sjukhus där i Rotterdam. Så hade han ringt hem till sin farsa och bara, farsan, typ så här, jag har fått syfilis och stryka med här. Och han bara, vad fan säger du, har du fått bögsjukan? Och han bara, nej, alltså syfilis, jag är frisk nu. Syfilis, svincoolt, det knullar horor. Ja. Du vet som Al Capone. Ja, men alla hade ju syfilis förr ju. Så här, det var ju fint där i Stockholms adelssamhälle och grejer. Så att männen lät tjejerna så, ligga med adelsmän som hade syfilis för att det var klass. Är det så? Ja! Det var därför de hade de här vita perukerna också, för att de typ höll på att tappa sitt hår och ruttna skalpen på den. Ja, så att det var ju Gonne och Siffe knullar runt hela grönsakslandet. Tjena tjejen, vill du åka med syfilis? I alla fall, tillbaka till recensionerna. Ja. Mm. Jävlar vad vi spinner loss här idag. Det är han du vet har varit här också, en stjärna. Okej. Okay. Sämsta krogen på Söder. En bra personal, vilket är pappan till sonen som äger pubben. Sonen och hans fru allmänt otrevligt spydiga. De har inte gästkänsla alls. Han har stått fel på allt också. Och de borde arbeta på kontor. Ja, för det vill man ju ha otrevligt folk. Vart skickar vi alla otrevliga kontor? Ja, men det är väl kundservice då. De sitter väl på kontor i och för sig. Ja, det är inte helt orimligt. Nej, ringa och kolla bredbandet. Då vill man ha en sur jävel som svarar. Söderbar svarar. Detta var roligt. Uppgifterna i denna recension stämmer inte överens med verkligheten. Pappan, sonen och hans fru. Välkommen på ett verkligt besök på Söderbar och restaurang. Adressen är Ringvägen 125, Skanstull, Stockholm, Sverige. Svensk flagga. Yeah! Där fick han. Söderbar och svenskarna. Lena var det här också, en stjärna. Sunkigt, supersnusk i toalett. Söderbar svarar. Dagens lugn. Bra svar. Men jag ser, hur var toaletten årets august? Årets myt. Hur var toaletten august? Alltså, den var fan supersunkig. Alltså. Ja, men det är inget ställe man tillbringar länge tid man behöver, kan jag säga. Alltså, det dagens lugn. Ja. Det stack i näsan. Där. Kolla, bilen. Åh oh, nej, han friar på uteserveringen. Jag gör det va? Ja. Ta en bild. Ja, för fan. Det där ska upp i gruppen sen. Ja, vi får vänta tills det kommer någon gång. Ja, men var redo med kameran. Ja, det där lägger vi ut på gruppen. Magiskt i alla fall. Oh, hur många Patreons måste ni få in för att Patrik ska fria till Sara? Läckberg. Eller Läckberg. Läckberg. 800 Patreons. Ja, då ska vi skaffa den här flygplansgrejen så väl. In med cashen nu. Okej, det blir bra. Ja. 800 Patreons, då klarar vi det mesta sen. Ja, men då är det så här, okej, Fredrik, Sara eller till Läckberg. Om Die Hard går i bakgrunden. Ja, Die Hard 4. Kommer du ihåg Kellys att jag pratade om Johnny James? Ja, för att han är cowboy. Ja. Och James. Från Patrik. Han är från Afrika också. Du har hela ceremonin här i den här privata delen. Och så går grejer bara sönder hela tiden så blir det ett så här roligt slapstick-bröllop. Du tänker, jag bara bjuder in snubblande personer. Nej, jag tänkte gifta mig på Friends i bandhagen. Det är det som står fast här. På deras uteservering. Nej, men ja, där håller man ju bara välkomstdrinken. Spökade det precis. Ja, det gör det. Ja. I några gamla glas som står här vid bordet. Det var klingade ihop. Eller så sitter två spökena och super vid togdelas plats. Antagligen.
Okej. Johnny James i alla fall, han hade ju varit inne och svarat på någon fråga på Kellys förra veckan. Ja, han var okej. Men Johnny James har varit här i alla fall, en stjärna. En av de värsta platserna jag någonsin varit på. Fruktansvärd service. Mycket oförskämd servitris. Aldrig igen. Söderbar svarar. Ja. Jihau cowboy. Vi hade fullt hus igår. Vi beklagar att vi inte hade fler platser för dig och din vän. Välkommen tillbaka och försök boka plats nästa gång. Han som svarar, han kör nästan lite när Donald Trump game. Liar, she's a liar. Lies, he's a liar. There's a lie. We had full house yesterday. He's a loser. We're sorry, you and your friend couldn't get a table. This is the best place in whole Stockholm. Lies. The address is perfect. Nej, men det är så konstigt. Han säger ju ingenting om plats eller något. Och ändå så svarar liksom helt fel. Det är rätt. Är du med? Ja, jag är med. Du är med? Jag är med. Vänta, vad första gången du frågar om jag är med? För här har till exempel Anna skrivit också. Anna, en stjärna. Anna. Extra dålig service och omänskligt förhållningssätt. Alltså, är vi liksom i någon sån här industrislakteri och dricker öl eller? Jag förstår inte. Jag har ingen aning. Omänskliga förhållanden är det här inne. Söderbar svarar. Toaletten endast till för gäster. Alltså allt känns felriktat liksom. Så här, kritiken och svaren. Tove, en stjärna. Sunkak. Ja. Söderbar svarar. Och har du varit på rätt ställe? Nej, det. Ja, du tog bilden. Ja. Måste skryta med mina bedrifter ibland bara. Ja, nej, det är klart. Förlåt. Jag var bara tvungen att... Hörde du vad jag sa? Nej. Tove, en stjärna. Sunkak. Ja. Söderbar svarar. Har du varit på rätt ställe? Ja, det har hon. Det är därför hon skrev så. Marcus, en stjärna. Helt olämplig personal. Ska jag kunna få en till? Falkman. Ja, tack. Någon annan ska eller? Ja, du har ju öl. Jag har kvar. Jag har öl här också. Tack så jättemycket. Tackar. Söderbar svarar alla. Nej, vi tar om den där. Ja, gör det. Det var lite avbrott där. Marcus, en stjärna. Helt olämplig personal. Söderbar svarar med fyra frågetecken. Är det allt? Ja. Det här var en favorit. Två stjärnor. Nu steppar vi upp gamet här. Nu åker vi. Nu blir det lite bättre. Kanske. Ja, det låter ju som en grej som är... Fick inte trevligt bemötande när jag frågade efter dubbelfriterade pommes. Fick svar att sånt finns inte. Mitt förslag. Kolla recept på nätet. Håna inte kunden. Nej, jag frågade 2 gånger, inte 5-6 gånger. Vissa restauranger vill försöka bemöta kunden, men du nekade att sånt finns. Jaha. Okay. Ja, du nekade att sånt finns. Ni måste absolut inte ha det, men du kunde vara något mer vänlig i tonen. Uppdatering. Vi hade samtal och tackar för det. Vill också säga att övrigt är det en saligt blandning av människor och det gillar jag. Söderbar har ju svarat här då. Oh, det är ändå ett långt svar, det är inte... Ja. Dina, du fick ett väldigt trevligt bemötande. Problemet var att du hela tiden kom till baren och sa dubbelfriterade pommes frites. Det var här jag åt de godaste dubbelfriterade pommes frites för 2 år sedan. Sen gick du och satte dig och efter en liten stund kom du igen och upprepade det du sagt tidigare. Så höll du på cirka 5-6 gånger. Men ändå beställde du ju inga konstigt nog, men likväl fortsatte du att prata om dem. Till slut sa vi att det räckte då du för varje gång kom fram till baren gjorde du kö för andra gäster.
du har varit väldigt, vi har varit väldigt tålmodiga och lyssnat på det du har sagt varje gång du kom fram till baren. Men vad skulle vi ha gjort? Lyssnat 10-20 gånger till! Hade det räckt för om du... Hade det räckt för att du skulle varit nöjd med ditt besök hos oss? Men för man är ju alltid på hans sida, känns så. Ja, men det är också så här, ja. Det är någon som har upptäckt någonting så här, för du hörde någonstans så här, du äter bara dubbelfriterat, bla bla. Uh-huh. Det är så här, så fort någon hör någonting så är det allt man pratar om. Men det är mot samma täset, det ska vara täset överallt, alla skulle ha täset. Latteväggar, ja, vad har du lattevägg hemma? Jag har lattevägg. Och hon har hört dubbelfriterat. Sriracha mayo. Men vadå, är det när man spilt kaffe på väggen? Ja, men det är att du hade en enda fondvägg i lattefärg. Men det är, är sriracha mayo, du vet. Picklad jävla rödlök. Ja. Varenda jävla hamburgare ska du ha. Man bara, fuck you med picklad rödlök. Smakar jävla hallon. Ja, men det är så här, de hittade det här, hon bara, jag bara enkelfriterat här. För jag hörde att Bianca Ingrosso åt dubbelfriterat och det är så gott. Ja, som när Bianca Ingrosso ville ha äggröra på ett ställe där de inte hade äggröra. Mm, ja. Det vart ju världens grej. Eller någon som beställer sig, jag vill ha en omelett fast utan ägg, tack. Äggfri omelett, man bara, kan man få? En tallrik precis. Med persilja på, bara så här ut igen. Så här. Lite salt. Robert har varit här också, 2 stjärnor. Sunkak som höjer priserna på bärs när Bayern lirar. Fan vad... Det är ändå smart. Det är ändå kritik som är lite... Ja, okay. Om det nu stämmer så kan jag förstå att man är lack för det. Fast ändå inte, det är ju smart jävla businessgrej. Let's face it. Men alltså, men de ska ändå vara en Bayern-kron. Jo, men profit före Bayern. Hej, jag är Degerfors. Jag har aldrig hört talas om det här förut, att någon gör så här. Ja, men jag kan tänka mig att folk gör det om det är alltså svinmycket drag. Ja, men fan, det är Arlanda, de är ingenstans av vägen. Men det är ju fittigt, skulle jag säga. Ja, fittigt är det ju. Men de är ju smarta. Det ligger inte 10 000 andra ställen man kan gå till. Eller? Nej. Alltså, de har väl typ Bayern-loggan på sin skylt där ute. Ja, men jag tänkte att allting är grönt och vitt, först och främst. Så här, skyltar och grejer. Det är väl ett jävla flört. Kolla där. Ja, jag skulle säga att det är lite fittigt alltså. Ja, fittigt, men det är smart. Söderbar svarar: det är en liten höjning för att täcka tv-rättigheterna. Tv-rättigheter till Allsvenskan är inte gratis, Robert. De kostar pengar. Hör av dig om du vill sponsra krogen på månadshyran så vi kan bibehålla priserna. Forza Bayern! Alltså, shit. Men alltså så här, okej, vad är det? 400 spänn i månaden för ett C-more? Nej, men du måste ju ha rättighet för att visa. Det kostar jättemycket mer. Alltså du vet, du måste ju så här, för varje krog som jag visar det där måste du betala sjukt dyra licenspengar. Mm. Fy fan. Jag är på hans sida. De körde ju hela tiden. Friends jävla återkommande, men de hade viss sport för, men de har inte råd att göra det, tycker de. Och kanske höjer priserna lite också för att de tar sönder massa grejer. Ja, just det. Ja, det är därför man har ståltoa. Exakt. När det är Bayern match, då är det värt att ha ståltoa. Sluta gnag på porslinet. Ja. Vi får byta till stålmärken med muggen igen. Okej, vi är så trötta på att byta till porslinstoaletter. Så det är papptallrikar och ståltoa nu. Så här. Nu får ni fan. Skalman Kurt har varit här också. Skalman Kurt, det är 2 stycken. Nej, Skurt heter han. Ja. Skurt. Skalman Kurt. 3 stjärnor. Åt en halvsvettig baguette och satt på uteserveringen på en stol som kändes mackinköpt. Lyckad upplevelse. Läsken var dock fesjummen. Fan, luktar det urin här? Luktar det kiss? Ja. Men det är ofta du gör det på såna här ställen. Ja, ska vi säga bandet eller drycken? Ja, just det. Ja. Söderbar svarar. Det är ändå 3 stjärnor för svettig baguette och mackstol. Låt det inte som att du varit hos oss, Kurt. Vi säljer inga baguetter. Börja sälja baguetter då. Ja, han kanske tog med den. Ja, det vet man inte. Den här baguetten jag tog med var torr. Vad ska ni göra åt saken? Han köpte en banh mi här vägg i vägg och gick åt sin svettiga baguette här. Men jag har ju läst Skalman Kurts recensioner förut. Är en dirty liar? Jag vet inte, men han har varit incheckad på psyket i Södertälje i alla fall. Hej, brorsan! Han har recenserat dem, eller? Ja, men då vet jag vem det är. Väldigt trånga tvångströjor. Ja, det var ju rumsgrannen. Hej! Han har... jag var tvungen att ta med några här då.
som han har skrivit om affektiva och ångestenheten i Södertälje. Ja, men fan, man kan recensera det ändå. Det är jävligt ballsy. Ja. Varnar er för avdelningarna. Är vettskrämd. Inte ens söka vård när jag tillhör Södertälje psykiatri. Otrevlig personal utan engagemang. Person har mobilen hela dagarna eller bara prata med varandra. Otrevligt bemötande, riktigt dåliga läkare, ofräscha lokaler. Känns som ett gammalt mentalsjukhus. Finns inget att göra om dagarna. Åk aldrig hit! Nej, fan. Känns som ett gammalt mentalsjukhus för att det är det. Exakt. Jag tänkte också såhär att exakt vad det är. Jag förstår ju helgplanen och fruktansvärt, men kan inte åka dit längre. Men det var för 2 år sedan, för 3 år sedan. Men vänta, jag måste bara återkomma till det här. Skriva en sån recension för att såhär, åk inte dit. Folk bara, åh shit, jag tänkte ju det. Så här, man är ju tvångsinlagd eller så. Du vet, så och bara, nej, men jag kan inte åka dit för det verkar dåligt. Så jag tar mitt sikhuvud och drar någon annanstans. Ja, precis. Men för 3 år sedan var Skalman Kurt på Naturhistoriska Riksmuseet också. Oj, oj, oj. Ja. Jag gick hit med min son på 1 år. Tänkte att han var intresserad, men det var jag som var det. Hans son på 1 år som han har hittat på förresten. Ja, Molgan. Han bara gick där, han gick bredvid honom som Bruce Willis i Sjätte sinnet. Men... ja. Tappade bort honom i hörseldelen av byggnaden. Ja, han försvann. I hörseldelen. Det var massa andra röster. Tycker ni borde ha mer tydlighet om vart man ska återfinna ungen igen? Ja. Men det bästa är att han gick ju bara runt i grupprummet på mentalhemmet och bara såhär, var är min son? Här kan vi gå till hörselavdelningen. Robin! Jag är Napoleon, nu är jag på hörselavdelningen. Okej, men nu tillbaka till recensionerna på Söderbar. Oh, nu är det 5-stjärnigt, ser jag. Evert, 5 stjärnor. Evert. Oj, oj. Evert. Älskar Evert. Evert Melander. Jag går på stigen som går till Evert. Ja. Oj, va? Alltså, vad ska man säga? Golvet på nedervåningen ser ständigt ut som att det är fyllt med glassplitter, men i själva verket... glitter i stenplattorna. Magiskt. Spilld öl på bord bildar ett ansikte. Magisk fet tavla på toan på nedersta våningen. Maguk! Maguk. Ja, han försökte skriva magic, men han stod fel. Och så sen är det lite så här magi-emojis. Och det här vill jag bara säga, det är killen i cellen bredvid Sigfallet som har skrivit det här. Han satt bredvid Skalman Kurt. Ja. Eller Skalman Kurt son, Evert. One flew over the cuckoo's nest, det är de två, det är gruppsamtalet. Oscar var där också, 5 stjärnor. Alla barer med en tavla bredvid kassan som visar bäst APK är 4+. Bayern plus 1. Okej, ja. APK är ändå kul att de drar upp det. Jo, men jag gillar också när de har tavla med ölpriserna. Ja. Det är inte alla ställen som har det. Nej, men det är faktiskt sant. Det är, man vill ju vara positivt överraskad. Det är ju schysst när det är tydligt vid baren vad allt kostar. Exakt. Att det inte är någon så här... Ett pris på en drink står över en hel jävla banderoll, typ såhär pisco sour. Man bara, det är som 3 pers köper i månaden. Vad kostar en Falcon? Ja, en stor 70 någonting. Jag menar såhär, om det står såhär en stor stark, man bara okej, okay, då tar jag en och så pekar man på, inte fat 21 här, eller den andra. Ja, det var 80 kronor. Krusovic. Det står en stor stark. Ja, nej, men det är ju annan år. Det är olika stora starkar. Ja. Har det hänt er någon gång att ni råkat typ peka på någonting eller beställa in någonting, insett att det är alldeles för dyrt egentligen, men när man väl beställt det är det så jävla pinsamt att man bara, nej fuck it, jag får ta den där smällen. Ja, en öl för 300. En öl för 300? Det sög. Vad var det för jävla bärs? Nej, det var... Var det på Akkurat eller? Ja, eller Oliver Twist. Ja. Det var det här bara. Du minns inte ens vad det var för bärs? Nej, men den är fan tät så jag kan ju gå och leta efter dem jag vill då. Den heter The Biggest Mistake You'll Make. Ja. Men det var så här, då kommer du ut så här, så bara tar fram den här och bara den är öppnad. Så här, det är bara så här, fuck it. Ja. Ja, en polare var på Beyond Retro och såg någon så här Guns N' Roses turnétröja. Fan, alltså jag ska fan ha den där.
De bara, den kostar 3000 eller någonting. Big bara, mistake. Ja, jag ska ha den. Nej, men det är bara kastar den i ansiktet på dem och går därifrån. John Redro kan dra åt helvete. Ja, det är också. Men i alla fall, Söderbar svarar Oscar här då, om ni kommer ihåg det här med bäst APK och den skiten. Ja, ja. Ja, nej men de gör en emoji bara, så här, praise. En praise emoji. Det jag tänkte på var också massa andra recensioner de svarade med, ni vet så här, ett smiley face, fast med en platt mun. En rak mun. Det kristade leendet. Ja. Men det var jättemånga sådär 5 plus reviews som de bara svarade med så rak mun. För jag tror inte att de kan le mer om man är från Balkan. Nej, jag tror inte heller. Det är deras emoji. Ja, för att såhär, för mycket då åker tänderna ut. Man får inte visa tänderna. Nej, eller bara trilla ut. Om man visar man tänderna, det är ett sign of aggression. Det är exakt det jag tänkte säga. Eller det tänker på rikedom för de har tänder kvar. Ja, men det var alla recensioner jag hade från Söderborg. Man måste inte klappa längre. Nej, jag vet, jag gör det bara för att du blir så glad en gång. Ja. Jag försöker också typ klia dig med hårs ibland. Jag undrar om vi skulle kunna ta en snabb pisspaus kanske. Ja, absolut. Så man får lukta på, det är som luktsalt där inne nästan. Okej, vi tar en paus. Bumpen då. Pissbumper. Just det, så. Nu är alla färdigkissade. Nej, ni, jag är tuff jag. Ja. Jag kissar ju ner mig. Klänypa. Bland annat. Ska vi fira att Memo är dött eller? Ska vi göra det? Vänta, vad sa du nu? Memo. Vad är det för något? Ja, du kan ju köpa Ola Conny en videohälsning. Fan, du sa det lite för coolt. Ja. Alltså, han heter ju Ola Conny. Ja. Inte såhär Ola Conny. Men vad fan? Okej, ja, visst. Som att han är coola Conny. Nej. Så det är så andra bok har kunnat köpa nya tänder. Det är memo pengar, det vet vi allihopa. Ja, men vet att Tore Kullgren hade en memo, tror jag. Nej, alltså det är så många, men det är... han var på Slemmo. Ja. Men det är ju... Tore Knullgren heter han där. Men nu har det gått i konkurs då, så det är väl värt att fira kanske. Ja, men det tycker jag. Så jag hällde upp en öl, som man bör göra, och så... Du hällde upp en sån skit också, måste jag säga. Men kan alla sluta om det här? Det är så man friar aromerna. Ska du gå eller? Hela glaset är skum. Vet du vad som är det? Aromerna, jag har aldrig smakat Falcon förr. Nej, men vadå? Men det är fortfarande killen som säger... Pissaromen. Killen som berättar om att han satt här på en dejt med som att visa framskärter på det här stället. Gnäller på hur jag... Jag visade Peder under pisspausen faktiskt exakt vart det hände. Jo, och jag kunde ju då liksom se att jag har ju varit här förut när det var Il Cocodrillo. Ja. Det var 10 000 år sedan. Men det var inte så, jag tror det var precis där i pandemin de bytte alltså. Ja, men säkert. Jag har inte varit här då. Rebranding. Säkert 12-13 år. En rebranding efter så här 13 knivmord eller något. Ja. Och du sa också då Papagallo. Ja, men där uppe, det var ju skitbra. Ja. Men varför sitter deras skjut här? Men fan ska... Skylten den sitter i källaren. Gå och kolla nu. Jag ska göra det. Nej, men nu. Då kan ni bara prata skit om mig. Jag vet hur ni tjejer funkar. Happy ladies. Ja, nej, men okej. Okay, men i alla fall dött och det är en nyhet som är så här. Jag glömde att ta den förra veckan, men jag måste säga det ändå, för att jag hatar Memo. Jag har en halvgammal nyhet också som jag ville ta upp, apropå Happy Ladies. Alltså, det här är för damerna, lite true crime. Det älskar tjejerna. Tjejer älskar true crime. Ja. Arja Snickaren är åtalad för ringa stöld. Jaså? Jag fick tips om det för några veckor sedan, ja, om att man kan följa rättegångspodden. Alltså på YouTube. Jo, jag var inne och lyssnade på han där och livestreamar eller. Ja, men så här, det finns så här, för att vi har följt efter han ett tag nu så här, det här är ju inte första gången. Nej, i 10 år. Ja. Han okej, vi kanske ska dra hela då. Anders Övergård anmäldes för köttstöld. Nu åtalas TV-snickaren. I polisanmälan framgår att ICA-butiken hade koll på TV-profilen. Mm. Så när han går in så säger butikschefen till någon sån här civilklädd
upp och att följa efter honom. Men är det så här Ghetto Blaster filmen? Du vet, de går in ting dong och sen N-word när det är svarta som går in så här. Du vet det. Det är ja, jag vet. Men det är kul att så här, citera. Ja, men det kommer så här, då kommer alla snickare in och bara så här, här kommer han. Ja. Då är det spiken i kistan. Ja, ja, visst. Och där går han och trycker ner så här fläskfiléer i byssorna och grejer. Ja. Inom typ plåtslagarbranschen, om det är en så här liten typ vass plåtkant eller någonting, så brukar det kallas för en kötttjuv, men det kanske borde börja kallas för en Anders Övergård istället. Ja, eller det är en arg snickare. Ja. Nej, men han stal entrecôte. Ja. Han självskannat. Han var entrecôte. Ja, han tog 5 stycken, skannat 2. Mm. Alltså, men jag tycker ändå att så här, de där självskanningsgrejerna, du menar att de är ju lite. Ja, under. det är lotteri så här. Jag han skannade 2 ändå, det får jag säga. Ja, men det är snyggt här, för det måste man göra. Du måste ju så här sno på ett bra sätt. Men nu har ju de här haft koll på Anders i över 10 år, att han har gjort det systematiskt. Men jag tänker så här, det är inte roligt så alltså. Ja. Det är en roligare bild att se. Ja, han det är som någon så här, det har varit någon så här FBI härva runt Anders Övergård kötttjuveri. Ja, Ica i Täby. Men jag det finns inga hemlösa han kan skylla på där i alla fall. Men alltså, man vill ju ändå bara se bilden att det kommer in i så här gråa mjukisbyxor och bara stoppa på sig. Eller en romsk klänning med fuck i. Men jag lovar dig, han har fått hybris, tänkt att så här, ingen kommer tro att det är jag som baxar, för alla vet att jag är tät. Eller så, men jag håller ju med om att man ska stjäla. Ja. När de erbjuder en att få göra det sådär. Exakt. Då tycker jag man ska. Jag har gjort exakt som Anders Övergård 1000 gånger. Ja. Jag har inte gjort just det där, men jag har ju snattat extremt mycket. Camilla Lickberg, jag är ren som snö. Jag skulle aldrig göra så. Kom till Söderbar så jag kan fria. Jag hoppas hon går igång på att folk snor grejer åt henne så att du... Men du förstör inte min dröm. Vad är det med folk som bara skjuter ner mig hela tiden? Ja, men alltså, jag har ju snattat när jag har varit fattig. Mm. Men nu när man har pengar så behöver man ju absolut inte snatta. Och speciellt då arga snickaren som taxerar ungefär 2 miljoner per år. Kan vi... Det som är så jävla sjukt, för att han borde ju ändå känna att så här... Han gör för kickarna. Att det här blir en grej. Men att betala för några extra slicer entrecôte borde vara ett ganska självklart val för honom man väljer. Men han jagar kickar. Kan inte någon introducera honom för ladda någonting så här, du vet att han hittade på annat. Nej, men det har inte han testat förut. Nej. Absolut inte. Nej. Det är ju som Paul Robert som åkte fast första gången. Det är så här alltid. Han är 10 års tid och han gått runt och snott kött. Men arga snickaren tar ju in advokaten Johan Eriksson också. Mhm. Mm-hmm. Är han något jävla... Är det, vad heter han? Det är Silbergski kan jag. Det är bara oskyldiga som har använt honom. Ja, okej. Okej. Ska du ta best of? Är han den svenska OJ, vad heter han? Jävla... Robert Kardashian var det. Ja, men, nej, det var ju kompisen, så han var ju bara med i ligeteamet. Men det är ju... Den advokaten heter Crawford, ju... Crawford eller någonting? Nej, men Johan Eriksson har ju försvarat bland annat Rakhmat Akilov. Mm. Mitt som snö. Buskörde på Drottninggatan. Ja, men jag hörde att det där var något så här, alltså det var något fel på bilen. Alltså, det ja, var det. För det var ju inte hans. Det var ju fel sida han körde på. Så här, ratten ska vara till vänster. Ja, just det. Ja. Vadå, är det gågata här? Nej, det var, jag är van att köra automat, förlåt. Du stod motorvägspåfart, så gjorde det. Jag snodde en lastbil, jag trodde det var automat, förlåt. Och de bara, dumt. Ja, men sen var det en massa andra skurkar också, jag kommer inte ihåg vilka jag har glömt att spara det. Men han, Ratmade, vad hette? Madeleine gjorde ju samma sak, hon körde ju bara in i en gågata vid sin Stureplan eller Östermalm. Och det är så här, hon gjorde exakt samma sak, men hon är prinsessa, så det är bara tok tjej. Diplomatic immunity. Hon bara, tok tjejen. Hon bara tappar kontroll. Så här, hon hade ju bara sett Lethal Weapon 2. Ja, speed. Nej, tjack. Inte det typ så här, på något sätt det mest typ så här. Om det är något feminister borde hata så är det
brudar som typ så använder det kortet bara oops. Ja, Sara Larsson. Kortet. Sara Larsson kortet. Åh, vad gött det här är. Men gamla nyheter då? Det kommer ju upp på nyheter 24 som är favoritsidan. Det är Cosby stäms igen. Han är ju fri. Oh. Han satt väl inte så jättelänge va? Nej, nej, sen blev han blind och sen så är det så här. Men nu har ju utnyttjat en sångerska ju. Tyckte de att det var waste att ha kvar honom i fängelset för att han varit blind, han kunde inte se vart han var. Så här, om du ser att du är i fängelset så spelar det ingen roll. Exakt. Men så här, och så, I'm in my dreamland. Och så här, det. It's all beautiful to me. I'm raping ladies. I can't see the prison. They put the pudding in the cup. Så här, vad fan pratar om? Ja, men i alla fall, så här, Morgana. Så här, Morgane Picard stämmer skådespelaren och hävdar drog- och våldtagande vid flera tillfällen. Vart fan var det vid förra rättegången? Kommer på det nu, tänker jag bara. Hon vaknade nu. Ja, men det var, ja just det. Ja, hon bara lite torr i mun på en soffa. Vänta, det här var fel. Hallå? Jag hann inte... Ja. Och det är så sjukt så här. Så här. Det var världens svåraste rättegång. Alla vittnen kommer in. Han sitter inne, kommer ut så här blind, det är synd om han för att... Så här helt plötsligt kommer hon bara, du förresten, han har drog- och våldtagit mig. Jag bara, dö, det är Bill Cosby, säger man nu bara. Hur fan ska man reagera? Vi vet, så här, du är inte ensam. Så att hon kör den idag är ju så jävla skev på något sätt. Jag vet inte varför jag tycker det. Man ska aldrig victim blame. Inte. Nah, okay. Men man ska vara victim shame. Ja, men det är så konstigt så här. Och så bara så här, 1987 började detta. Och det har varit rättegång. Alla var med där på rättegången. Nu är han fri. Hon bara, du förresten, jag också. Så här, this guy. Ja, nej, men det är ju lite trött. Ja, men varför tog du inte det i början då? Eller? Mm. Nej, just det, nu kan jag få synas lite. Det där tåget har gått, tror du. Ja, men... The Cosby rape train is off. Ja, men bara så här, vänta nu, det är för många där. Jag vill inte, ingen gruppbild, tack. Jag vill vara ensam. Eller vad tänker du? Nej. Ja, men det måste ju vara det. Ja. Så att hon bara, I'm special. Ja, visst. Nej, men, låt dem hållas nu, jag kommer känna sen. Hon gick på Tinder-date med Cosby. Ja, 1987. Visa fitta. Ja. Men han nu Lisa ser ju... åt en banan ur musen på den här. Fel avsnitt. Ja. Nu när han har blivit blind ser han ut som att han typ så här konstant typ så här astral projicerar och bara är någon jävla så här siare. Typ. Hans ögon är typ så här vita och ser riktigt sjuk ut. Han ser fett creepy ut nu. Alltså. Men han hade lätt kunnat få... Ja, men, en roll i typ så här Game of Thrones som någon så här profetia gubbe eller någonting som sitter på gatan. Och... Men det är också kul att det är den mannen som sa att man inte ska svära i tv. Mm. Men våldtar i hotellrum är okej. Ja, det gör man hemma i sitt privatliv. Ja, det som sker i... Våldtar, det gör vi hemma. Ja, precis. Alltså, va? Ja, det var väl det jag gjorde. Ja, gud, ja det. Svär inte tv. Ska du våldta oss? Se till att de är hemma i alla fall. Så här. Alltså, vad fan? Vill du ha en kaffe? Det är så här, det bubblar om mitt vatten. Ja. Eller vad säger jag? Lägger bara fingret på munnen. Jävlar. Fuck Cosby, allt han sover för. Jag hittade en pop-up eatery i Kanada. This is Canada's first HIV pop-up eatery with HIV positive cooks. Det har jag faktiskt sett. Jävlar vad sjukt alltså. Men det är ju inte farligt. Nej, men de serverar bara blodpudding och blodkål. Jag tänkte på en rövhålformad mat som donuts och sånt med choklad på eller någonting. Jag vet inte, men... Ja. Alltså ja, det känns... Hade ni gått dit eller? Ja, där är nu. Men jag förstår inte varför. Nej, men jag fattar inte varför det är en nisch om jag säger så här. Men det står ju...
to reduce the stigma that people living with HIV/AIDS experience, a team of more than a dozen HIV-positive cooks will open Canada's first HIV pop-up eatery in Toronto. Jag tycker ändå att jag menar, vi krossar väl också det stigmat. Vi har ju suttit här med Patrik hela tiden. Ja, men vi är positiva, men det är bara hivet. Jag kallar snuva, bögsnuva, men så här. Nej, men så här, men alltid positiv så här. Men jag menar också så här att låt dem bara hålla sig, för det är ingen fara i samhället och sådana grejer. Men de måste ju stigmatisera, tror jag. Det där stigmatiserar ju det är verkligen så här, det är så sjukt. Vi är också vanliga människor, därför har vi gjort den här hype-grejen. Ja, här på Söderbad, här har vi hiv-maskiner. Ja, men de säger Jack Vegas-maskiner för hiv-smitta. Och de bara så här, vi försöker bara vara en del i samhället, vara som vanliga människor. Bra, by the way, här kan det vara en blinkande pil på dig, så här, hiv. Jaha, du vill jobba här på vår vanliga restaurang. Nej. Gå till HIV-restaurangen. Där kan du få jobba. Ja, men vi vill inte ha det här. Nej. Alltså, vi måste ju skylta med att vi har det här. Vi har en restaurang där borta. Ja, de går runt så här hålugda. Hålugda Slendermans. Ja, det är den här bilden. Bromsmediciner i alla recept. Det är den här bilden som prinsessan Diana och jag försöker bryta, va? Så här, Dallas Buyers Club. Deras mise en place har de bara en så här blå hög med pulver. Det är the secret. De som salt base, de sprinklar ner bromsmedicin i chili con carne. Det är därför man måste gå dit. The secret ingredient. Bromsmedicin. Men i alla fall på dörren står det ju June's an HIV plus eatery. Fan vad lockande. Wow. Ja, men det ökar ju bara på den här fördomen mot att ingen går dit och äter för de är rädda. Det där är ju väldigt så här, ja, en sån nischad grej som ingen har bett om. Nej. Ja. Ja, men låt dem bara få leva i samhället så här lugnt grejer eftersom det inte spisar. Men de bara säger, det här är på hivstället. Man bara, det är som Casa Bonita för hivsmittade. Ja, vi har blindrestaurang i Stockholm, de har hivrestaurang. Istället för en gaffel så äter man med en så här gammal kanyl. Ja! Alla som äter det får AIDS också. Nej, vi har det redan, så vad fan, vad ska vi göra? Nej, de som jobbar där, de som går dit måste ju inte ha det. Det är bara bloody steaks. Ja. Oj, oj. Ja, nej men fan, jag hade det varit... Får man, ja, jag vet inte, måste man visa upp liksom ett jävla blodprov i någon QR-kod som någon porrstjärna typ? Eller liksom? Jag tänker så här, det måste ju vara det sämsta arbetsintervjun någonsin. Ja. Vad har du för erfarenhet då? Jo, jag jobbar som kompis. Jag frågar erfarenhet, är det HIV-positiv? Är du dum? Jag skiter i om du kan laga mat. Så här. Har du tagit i arslet utav... Alcazar-sång här, eller har det inte? Andra nischade restauranger då har vi ju i Nederländerna. Vad har vi där nu då? Brownies and Downies. Ja, just det. Ja. Ja. Är det sant? Ja. De har 56 stycken kaféer slash lunchrestauranger sedan 2010 i Nederländerna. Där jobbar folk med Downsyndrom. Mm. Alltså att det heter Brownies and Downies är det bästa jag har hört någonsin. Ja, men det är snorbra. Fan vad nice. Och att ingen har klagat på det. Alltså fy fan vad nice. Men fan, vi drog väl upp det här. Vi drog väl den här dragshow-gruppen i tidigt avsnitt. All glaze på donutsen kommer från... Som hade dragshow i London eller vad det var. Ja, just det. Ja, det är samma sak. All glasyr från donutsen kommer från deras munnar. Men det är bara skönt, varför det... Jag försökte kolla upp lite recensioner på folk som skulle gnälla på folk med Downsyndrom. Medan jag väntade på dig förut så satt jag och läste igenom lite. Så, han tog inte menyn, han var tvungen att visa den nya leksaksbrandbil. Så här. Ja, men det är någon som heter Kebab som har gett Brownies and Downies Deventer en stjärna. De anställda mumlar lite och de pratar konstigt, så jag förstår dem inte. Fan vad, det där är så dretigt gjort, alltså. Ja. Alltså det är jättemycket positiva recensioner också. Snubben kanske liksom inte bara ens... Men om man lämnar den där recensionen, då kan man ju inte fatta grejen. Nej, men det är eller så har han gjort det och skojar. Han trodde bara att det var en normal snubbe som var lite tjock. Ja, precis. Han kanske hade Asperger. Jag förstod inte grejen.
Nej, för han sitter... från Mongoliet. Ja. Han sitter han, så här, jag får inte beställa, han pratar om Star Wars. Jag fattar inte så här. Man... Round face. Annars är det världens bästa skämt han skrev så. Meme Review har... Meme Review heter den. Uh-huh. Ja, undrar vad han skrev för positivt. Brownies and Downies Boxmer har han recenserat. En stjärna. Maten levererades för långsamt. Och det fanns hår i min mat. Och någon skrek. Felriktad. Ja. Ja, min review. Undrar fan det är för positiv. Men det, den mest intressanta stället jag hittade, det var ju Brownies and Downies i Tilbury. Nathalie Petersson var det där. Chefen slash företagschefen och hans följeslagare är, som Erik sa, inte nere. Verkligen arrogant utseende. Skvallrar medan vi äter. Och det priset. Oh my god, jag kommer definitivt inte tillbaka hit. Här, samma plats också. Downies and Downies svarar. You didn't love my fish. You didn't like my turtle. Don't you like my fire truck? You want to see how fast I am in these shoes? Katarzyna har varit också på Brownies and Downies Tilbury, en stjärna. Besviken i tjänsten på denna plats, det är ju Google Translate. Mm. De debiterade mig för någonting jag inte ens har beställt. Kromosomer. Det här är också från Tilbury. Kristina har varit där, en stjärna. Om du är från utlandet, kom in. Kom inte för att de... Men det är krångligt skrivet. Om du är från utlandet, kom inte för att de ska ta betalt för dig mer och dessutom viskar de sinsemellan. Och att... Men vänta, viskar de sinsemellan att göra det så? Det är inte värt det. Dessutom att ta maten med händerna utan handskar eller något. Jag gör bättre brownies. Vilket tyg! Jag tycker man är orimligt hårda. Men jag tycker det är lite läskigt med Brownies and Downies i Tilbury. Att de håller på liksom och konspirerar och viskar. Lägg gift i den där. Ta mig betalt där. Med cyanider. Hon kommer från Spanien. Kolla vilken dum jävla hår. Spotta i henne. Min mamma har köpt den här skjortan. Så här, vad säger jag? Jag är dålig brownie med Downie. Jag lovar att de inte frågar varandra. De bara, vart är jag? Du är på jobbet. Jag undrar vad de har för lön. Live another day. Hade du någon lag den här veckan? Yes! Frågan som kommer. Vi var i Europa nu ett tag nu. Så nu kör vi Turkiet eftersom det alltid är i ropet. Ja. Det är som att han inte gillade Pride-festivalen för några veckor sedan. Och sådana saker. Men i Turkiet, den här lagen då. Det är olagligt i Turkiet för män över 80 år att utbilda sig till piloter. Nej, stackars Harrison Ford. Fy fan. Alltså, män också. Jag gillar det som män. Ja, kvinnor. Behöver vi ens skriva det? Vad har de för rättigheter? Det är liksom bara så här. Okay. Men med kvinnor då? Who? Så här, vilka? Nej, men de har inte ens så långa ben som kan kliva upp i ett flygplan. Nej, men det är också så här bra så här. För män över 80 år, vad är det där? Så här, jag har aldrig träffat 80-åringar med ambitioner. Jag vill dö, säger man. Så det är väl därför vi inte har som piloter heller. Ja, det här är bra bergspricka. Så bara svänga in. Alltså, jag såg ju 9-11. Det vore ju... Ja, han föreslog han. Så här, det är 80-årig pilot från USA. Du, jag tänkte så här, vi ska till Pentagon. Nej, kör in här istället. Så här, alltså, närmare bättre, kom igen nu, vi åker. Så han är bara trött på livet. Droppställningen är slut. Lägg floket till Bingolotto. Rätt in. Är det så det låter när man kraschar in i ett plan? Ja, jag vet. Är inte det sound effect he-man? Kraschar in i ett hus? Men... Va?
Ja, men det är så här, ja, okej, men då vet vi att det är åldersrasism i Turkiet också, inte bara mot kurder. Nej, det är inte bara rasism. Nej, det är allt, de bara, ja. Jag hatar allt. Ja, de hatar alla. Ja, så att, Jura. Turkiet kan fan dra åt helvete. Vi har sagt det förr och vi säger det igen. Ja. Ja, nej, jag... Ja, men inga kommentarer på den här. Jag vill tacka våra 10 dollars Patreons, Anders Blank och Mikael Eklund. Pattar, pattar. Pattar, pattar. Pattar. Och inuti Rissa, har du någon sån? Men ute, picklat. Tack, oh. Tack. Har tack. Du redan skrivit det eller? Nej, jag tagit det en annan gång, men aha. Jag älskar det. Oh, nej, men jag har inte skrivit någonting faktiskt. Ja, men picklat ute. Inne, ja. Jag vet inte. Nej. Snyggt. Inget. Ser du. August, har du något? Fan, det är som att se två stycken så här leksaksapor med cymbaler som bara tänker. Det där. Jag ser jävla sugen på Patreon-avsnittet. Ja. Det blir Jack Vegas Patreon igen. Okej, okay, inne. Glitter på golvet. Som ser ut som glas. Det är ju fett nice. Glitter, det är fan inne. Ja. Mm. Glitter. Ja. Det är ju ändå Pride-veckan. Jajamän. Nej, det är över nu. Det är över så länge. Då tog det slut i natt eller? Nej, men vad fan, det här är ju 2 veckor fram. Det här är ju förinspelat avsnitt. Mm. Ja. Ditt jävla geni. Oh, då bryter jag väl illusionen då. Ja, nej! Oh. Nej, men svarar du det? Alla som har lyssnat ända hit. Ja, de som bara såhär, gamla nyheter. Fast det verkar vara nytt för dem. Så här. Ja. Nej, men det är ingen av våra lyssnare som har koll på nyheterna. Nej, jag vet. Men, okay, jag vet. Om man lyssnar, det är ni som berättar nyheterna för dem. Ja. Om man lyssnar på den här podden, då är det här de enda nyheterna man får. Ja. Det är typ förutom de viktiga. Förutom typ bolagets öppettider. Ja. Eller men, alltså, oh. vi är riktiga skjutjärnsjournalister, så vi bara vågar ta pulsen på de viktiga frågorna. Mm, precis, som att system Belaget har öppet till klockan 8 på centralen. Ja, olika ställen. Det ska man visste ni det? Ja, det visste jag. Ja, precis. Men folk som lyssnar ute i landet kanske inte vet om det. Nej. Att vi har lyx. Ja. Så lyx, är men, lyx. Fan, men det kommer så här, vi har... många ställen stänger det 6. Ja. Är ni vid centralen och typ ska byta tåg till någon av era hemska orter ni ska hem till. Ja, då kan ni fan springa in på bolaget även fast klockan är över 7. Så, ja. så ska ni hem till incestbyn så här, köp en bag-in-box. Så är det väl det. Även klockan 7. Någonting jag noterade när jag var i Göteborg också, för jag var och hängde med... Tack för min in- och utelista, men okej, okay, kör. Jag kör över den. Men att Millennium har bytt design på sina burkar. Mm. Ja, de silvriga med den här svarta labeln har de bytt till mörkblå med ljusblå. Alltså de har helt bytt. Ja, det är så vidrigt alltså. Ja, fuck, det var upprorstämning i den trädgården jag satt och krökade med några äldre tanter i Göteborg. Och tror du att vi kan få tag i några gamla och några nya och testa innehållet där också? För jag och August har ju testat Prips förut. Vi ska testa skillnaden mellan de gamla och nya Prips också. Mm. Men vi har inte fått tiderna. Bara. Jag kan sitta och heja på er from far. Du kan få komma och du kan få gå och hämta öl åt oss. Vad snäll du är, August. Mitt jävla bodyguard. Fan. Du kan faktiskt få vara med. Okay, men då, okay, men då blir det ännu bökigare om alla ska matcha tider. Ja, men jag är 5 minuter sen. August är ju 3 dagar sen. Oftast. Han är jättesen. Men idag var ni tidig, gillar jag. Det var en kvart tidig. Ja, fy fan vad det var hemskt. Ja. Jag ville ha något att gnälla på i podden. Ni såg ut så som att ni hade sett ett spöke när ni kom in. Ja, men skitsamma, ta din jävla in och okej, okay. Inne då. Premier League. Det startar nu. Skitglad. Ute Premier League, för det blir aldrig bra. Det är bara dret. Inne, svamp. Fan vad gott det är med svamp. Äta i mat och svamp på andra sätt. Det är där nice. Oh, jag kan säga det också. Svamp inne då. Ja. Men också gruyère. Osten, i pasta. Ja. Ute då. Det här. Den är ute. Jag hoppas att det är jävla så att folk fattar det här nu. Ute jordgubbar. Fan, dra åt helvete. Det är surt och det är vidrigt. Det är fan ett jordgubbar. Det är fan lite ute skulle jag säga. Jag hatar jordgubbar. Ja. Det är överskattat. Alltså, in med svamp, ut med jordgubbar. Och ut med hallon. Ja, men hallon, det är bara så här knastrar och är konstigt. Jag gillar ändå det.
Hallon kan man fuck off. Det är liksom så här, åh, jag vill äta mer mask men än varför, bär. Men vad fan är det för hybris här? Och sommarnyhet med jordgubbar. Varför? Fuck nej, låt dem bara ligga kvar i jorden. Så här, det kan inte vara inne med mask i magen då? Nej, jo, men mask i magen är ju alltid så här fränt. Men jordgubbar kan dra åt helvete. Mask i magen blir man smal av. Ja, gud ja. Min heter August. August, vill du stoppa in din mask i mig också? Jättegärna. Ja. Vi går ner i källaren här så får du visa din fitta för mig också. Så. Och sen när valen, ni som lyssnar, engagerar er, älskar er. Ni som inte lyssnar, dra åt helvete. De kommer aldrig att höra det. Så. Nej, jag vet. Men jag kan fortfarande vara otrevlig. Absolut. Det är det finaste. Skicka ut i eten bara. Ja. Kanske når dem någon gång. Jag hoppas att någon bara kryper ut här så att det blir de där. De försvinner aldrig, de bara matas ut. Men någonting träffar dem. Nej, okej. Okay. Ja. En som inte lyssnar däremot som jag har respekt för, det är farsan, för han nailade oss. Vad fan vill jag lyssna på två alkoholister som sitter och snackar skit? Jag bara, tack farsan, det är faktiskt heads on. Ja, jag trodde du menade... Spot on, jag sa det direkt. När du sa att han nailade er, trodde jag du menade i röven. Nej, men det är... Jag bor inte hemma längre, så det är svårt nu. Min uppväxt däremot... Jag tänkte mer som barn, ja. Ja, ah, nej, men jag drog ju det. Det var därför du visste så mycket om skärpet och allt. Ja, men Karlberg skämte som jag sa, när Viagra kom. Pappa fick det utskrivet, ingen tog det hårdare än jag. Min pappa låg inte med mig när jag var liten. Han började med det när jag var vuxen. Det är fel. Vadå, ville han bara se hur sexig det skulle bli? Och frigid. Farsan började lyssna på podden. Han sa det att han brukar somna till den. Ja, det är bra. Jag älskar dig, ja. Det vet du, va? Du är jävla hjälte. Han har aldrig lyssnat så här långt. Nej, det har han inte. Han sover. Han ligger där och bara... Ja, han är ju cancersjuk också. Cancer, den eviga sömnen. Det är fan vad mörkt det här. Följ oss på Instagram, happyladies.podcast. Ja, och gå med i gruppen på Facebook. Nu ska vi köra Patreon och spela jävla Jack Vegas. Nu måste vi köpa mer öl. Tack för att ni har lyssnat. Nej, August! Ja, har du något att plugga? Nej. Gig? Fan, följ mig på Instagram bara. Du har ju något sinnessjukt nytt nick på Instagram som ingen förstår vad det är. Trauma flavored. Varför kan du inte bara heta August Rydell? Därför det är boring. Alltså, ja, men det är fortfarande också så här, jag vet exakt vad menar när han skrev så. Jag bara, vi alla vaknade upp den dagen. Ångesten känns mer, om det traumat kan vi höra i Patreon-avsnittet. Ja. Tack för att ni lyssnat. Spelmissbruket börjar nu.